Vi er på den svenske ambassade i København, der i dag har været vært for en frokost, og hvor vi har fået seneste nyt om planerne for Eurovision Song Contest i Malmø. Det er nemlig sådan, at Christer Björkman, som jo er en legende inden for Svensk Melodifestivalen, han er i København i dag for at give seneste nyt. Og Christer, hvorfor er det, Sverige har valgt København M som værtsby? Ja, derfor at det er en trevlig by. Nej, men vi har valt Malmö, Köpenhamn får jag väl säga då, därför att vi har en vision om Eurovision Song Contest som är att vi verkligen vill komma nära artisterna, vi vill skapa en folkfest, vi vill att man ska bli berörd av det man ser och framförallt bli berörd av artisternas framträdande. Och det tycker vi har varit lite svårt de senaste åren. Vi har ju märkt det själva när vi har åkt med en artist att det blir större och större ledväggar och det blir längre och längre ifrån och det är väldigt svårt att få kontakt. Och vi tycker att det är fel väg att gå. Så att vi tänker göra det på ett annat sätt och då tycker vi att arenan är lagom stor för det, för att åstadkomma det. Och sen är det otroligt mycket enklare för oss att bygga ett Eurovision Universe i den storlek av stad som man har. Men det är inte bara en undskyldning för att svensk TV inte har så många pengar. Du, jag är rädd för att vi kommer nog inte göra oss så himla lite pengar. Det är bara det att vi kanske inte ska välta av hela statsbudgeten på att göra det, som det har varit i vissa länder de senaste åren. Nej, det kommer bli ett fantastiskt, också högteknologiskt program som ligger i framkant vad det gäller teknik. Men det är en annan känsla, det är det vi vill åt. Vi vill åt alltså närheten till artisterna. Vi vill verkligen förmedla äkta känslor, äkta passion och vi vill skapa minnen som folk kommer komma ihåg. Och vi tror att vi gör det bättre när du får närhet. Men det har ju också varit mycket kritik, också i Sverige, varför det inte var Stockholm som blev värdsby för Eurovision. Och nu är vi i den situation, var finalen i Melodifestivalen i det svenska Melodi Grand Prix är större än Eurovision Song Contest. Ja. Är det inte lite märkligt, lite konstigt? Nej, det tycker inte jag. Det är en sak att vi gör ett experiment att göra Melodifestivalsfinalen i en större arena. Det ser vi fram emot med spänning, men också med lite fasa, ska jag säga. Att göra Eurovision handlar så mycket mer om att lyckas förmedla någonting. Det är 42 artister som vi inte har någon relation till i förväg. Vi måste få alla tittare över hela Europa att få en känsla för den som ska upp på scen. Det kan vi skapa i den miljön som vi har i Malmö. Sen finns det ju en infrastrukturfråga i det här också. Det ska ju även funka på plats. Här nere kan du ta dig med 12 minuter tar du dig från Kastrup till arenan. Det tar inte 12 minuter från Arlanda till arenan, kan jag säga, i Stockholm. Nej. Och inte från hotellet till arenan heller, som är en veritabel byggarbetsplats. Det finns många, många fördelar med att vara här nere. Hvilke muligheder ser du i, at Danmark kan få noget ud af Eurovision Song Contest, når Malmö nu er valgt? Jeg hoppas verkligen, at ni skal få ut jättemycket af det. Og jeg hoppas framförallt, at Danmark kommer og tar över arenan tisdagen den 14 maj. Därför vi vet ju redan nu, at Danmark er i första semifinalen. Og jeg vet ju, hur alla fortfarande pratar om vilken effekt det hade i handbolls-VM som gick från Malmö. Där verkligen danskarna kom över och tog över hela arenan. Och det var sån fantastisk stämning. Och jag önskar verkligen att ni kommer att göra detsamma för ert lag i Eurovision Song Contest. Så massor av danskar till Eurovision Song Contest. Ja, verkligen. Kom. Ja, tack till Christer Björkman och vi glädjer oss till Eurovision Song Contest. Första semifinalen tisdag den 14 maj i Malmö Arena.